Men kan man inte demonstrera fredligt? Vad vi har gjort i många år. Nu också är det bara fredligt. Men de är ungdomar som har gått igenom mycket. Och varför är de här demonstranterna emot er festival? De vill bara förstöra. Just nu befinner vi oss på festivalområdet. På Järvafältet där det har anordnats en eritreansk festival. Det har kommit ett stort antal ligister som inte gillar festivalarrangörerna, som har eldat ner partytälten, och här på andra sidan så sker det stenkastning mot polisen och oroligheter. Kastat sten och eldat. Det kanske behövdes för att stoppa det. Som sagt, vi har fått nog. Vi tycker inte att det är okej att vi har sökt skydd här. Och sen så tillåter svenskarna att det här är okej. Då måste vi göra så här. Just nu befinner vi oss på festivalområdet på Järvafältet där det har anordnats en eritreansk festival. Det har kommit ett stort antal ligister som inte gillar festivalarrangörerna, som har eldat ner partytälten, och här på andra sidan så sker det stenkastning mot polisen och oroligheter. Det återstår att se om de kommer att fortsätta med stenkastningen just vid festivalområdet, eller om upploppen kommer att fortsätta närmare Rinkeby centrum där de har börjat röra sig emot. Nu står jag här med Henok, och du är en festivaldeltagare, eller? Ja, jag är en deltagare. Okej, vad är det som har hänt idag? Vi håller på att förbereda inför kvällen en fredlig, folklig, kulturell festival för alla er som även andra människor kan komma och ha kul under 4 dagarna här från torsdag till söndag. Helt plötsligt kommer ha demonstranter under. Varför är de här demonstranterna emot er festival? De vill bara förstöra. Vi vet inte vilka det är. De säger att det här är en festival som är till stöd för den eritreanska regeringen. Var är bevisen? De säger det i alla fall. Det är en påstånd. Vi har den som blir anklagad. Den som anklagar borde framföra till tillföra bevis och, som backar upp det, deras tilltalan. Jag förstår. Och på så sätt, än så länge, svenska polisen har inte precis som vad som händer. Brandbilarna kommer nu. Ja. Och det har varit folk som vi kastar. 2 timmar ungefär. 2 timmar har det varit regna stenar. Mm. Det är de som attackerar. Mm. Och ändå vi som blir inbrunna, runt omringade av polisen. Polisen vill inte göra någonting. Det kändes så som det. Ja, de säger att de är för få. Varför ringer inte förstärkning? Ja, det är ganska mycket förstärkning där borta. Nu ja, det är för sent. Det var för sent. Vi ser det. Jag tycker det är inte pengar kommer och går, men jag tänker det är mycket skador. Så anledningen matchar inte med konsekvenser. Vad de gör, varför de gör det här, de är huliganer. Det är ingen demonstranter, de är inga fredliga demonstranter. De har fått varning, de har varit varnade, och de har gjort det här i flera andra länder runt om i Europa. Är det här en kringresande festival eller? Nej. Alla organisationer har varsin varje gång. Ah, det är ingen resande. Här är skandinavisk och den hålls varje år. Den är största i Europa, om inte i världen. Det har vi haft varje år. Tjena!
här festivalen har ju anordnats flera år i rad. Varför blev det så våldsamt just denna gången? Jo, för att det måste få ett stopp, känner vi. Och flera ungdomar här som har kommit via Sahara, via Libyen, de pallar inte. För att vi har kommit hit och sökt asyl, alltså skydd och olika tur. Vi har ju sökt asyl och skydd. Så om diktaturen ska följa oss här vi är. Det är på vilket sätt är den här festivalen kopplad till diktaturen? Jo, där inne va, så pratar de om politik, de pratar om hur de ska samla pengar till krig. Och de samlar in massa pengar till regimen. Miljoner. Du har säkert sett det på svenska tidningar, så de vet om det. Ja, en kvinna som vi intervjuade berättade att hennes stånd där hade eldats upp och hon hade ju köpt in olika saker hon hade tänkt sälja för över 200 000 kronor och hon är förlorad. Okej. Och vi har förlorat många ungdomar, eritreanska ungdomar, på grund av att de supportar regimen i Eritrea. Men de har ju också kommit till Sverige och sagt precis. Precis, därför borde de inte vara där inne och dansa. Och så kontra regimen, de borde stå här med. Vad tycker du om att vissa demonstranter har varit våldsamma? Och kastat sten och eldat? Det kanske behövdes för att stoppa den. Som sagt, vi har fått nog. Vi tycker inte att det är okej att vi har sökt skydd här. Och sen så tillåter svenskarna att det här är okej. Då måste vi göra så här. Så de bara knuffade ner oss och bara gå. Det kändes omänskligt. Jag har demonstrerat 22 år här. Får du inte gå härifrån? Vi får inte. Brukar ni hålla demonstrationer utanför den här festivalen? Utanför, ja. Ja. Men varför spårar du så mycket just denna gången? Och det är så som vi har sagt det. Vi är i vårt land. Alla vet, hela världen vet vad vi har i vårt land. Men kan man inte demonstrera fredligt? Vi har gjort i många år. Nu också är det bara fredligt. Men de är ungdomar som har gått igenom mycket. Nu verkar det som att polisen går någon form av skallgång mellan bostadsområdet där ett antal ligister har gömt sig. Vi hör rop där polisen verkar rusa mot ett gäng här som... Ja, fortsättning följer.